Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again, the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son, Isaac, will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trapdoor to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door and threw himself down into the unknown depths below. Okej, hejsan hejsan. Det var Mr. Saxschampo här, eller Hampus som ni också känner mig som. Ja, jag tänkte köra lite Binding of Isaac som en vän till mig föreslog att jag skulle. Och det här är faktiskt första gången jag kör det här spelet. Jag har nog testat det en gång, men det var inte så länge. Nej, men vi kör igång då, så ser jag hur det går. Who am I? Kan man välja gubbar här eller? Isaac, Locked, Magdalene, Cain, Judas, Eve, Samson. Ja, de var ju lockt allihopa. Ta Isaac. Select. Ska vi se. Aha, okej. Okay. Jaha, det verkar vara typ så här. Typ bara tangenter då. Det vill säga, gå med den, attackera med den. Typ spotfläck eller någonting. Är det tårar? Är det en tårar eller? Bomb. Är det? Oh shit! Ah! Ah, det var tydligen min sista bomb. Det var lite dumt att slösa på den. Item. Space. Jaha, det är nog om jag ska plocka upp ett föremål då. Går väl igenom en dörr här och se vad det finns bakom. Vad är det här? 17 är det där. Skjuter dem. Det ser ut som hjärnor som är typ. Oh shit. Oj. Det var 17. Okej. Okay. Ja. Vi går vidare till ett annat rum. Vad är det här? Är det typ bajskorvar? Helt rent ut sagt. Eller inte rent ut sagt då, men lol. Skjut sönder dem. Inte för att jag vet om det ger någonting direkt, men ja, ett hjärta. Vad i? Vad är det här då? Såna här flugor. Oj, vad hände? Vad är det där? Ah, shit.
försöker skada mig. Skjut. Ett mynt. Okej. Okay. Då kör vi. Ser, det finns massa bossar i det här spelet så där tror jag med. Och jag har fattat rätt. Jaha. Bara för att jag sa det. Oh shit. Shit. Ah. Hjälp. Ah, 17. Aj, hjälp. Ah, han är jättestark. What the shit. Ah, jag är inte så bra på det här, man säger så. Kom igen, kom igen. Jag väja. Kom igen då. Nej, shit. Jag har bara ett hjärta kvar. Ah, hjälp. Ah. Han är avstark. Nej, shit. Ah, kom igen, jag kommer dö. Nej. Vad 17. Dear diary, today I died. Okej. Okay. I was killed by this thing in some basement. I leave all that I own to my guppy. Okej. Okay. Replay, ja, antar det. För varje gång man dör så startas hela spelet om. Det är lite tråkigt, men det är ju så det är på det här spelet. Men jag ska försöka komma så långt som möjligt i alla fall. Vad 17. Okej. Okay. Han hade hjärna igen. Men kom igen. Är det stenar i vägen eller? Ah, kom igen. Skjut, skjut. Bara gömmer sig ju för stenarna. Kom igen, skjut, skjut. Hur jag stör mig på dem. Shit. Där. Oh shit, vad var det? En bomb. Kan droppa bomber. Okej. Okay. Shit! Ah, okej. Okay. Ja! Oh, fick jag bomber. Gud. Vad är det här? Oh shit, är det typ zombies eller? Ah! Hjälp! Ja, oh, det måste vara zombies som jag sa. De var inte sådär jättesvåra i alla fall. Kan man inte få mer liv i det här spelet? 17. Lösbring med kroppar. Varför dör han inte? Så. Åh, oh, hjärta. Jaha, det gick inte att gå med. Ja. Gå tillbaks. Jaha. Återvändsgränd. Ja, ah, spindlar. De är ju väldigt trevliga. Ah, dö! Bajskorvar. Det brukar finnas bra saker i dem, så... Men det brukar. Det fanns ett hjärta en gång. Vad är det här nu då? En larv, typ. Okej. Okay. Åh, oh, nyckel! Okej, okay, som jag har fattat det nu då så är det bossar i de här röda dörrarna, men... Det var 17. Testa det igen. Inte hela världen med att dö en gång till. Oh, shit! Oj. Ah, hjälp! Han hoppar ju. Ah. Ah, shit. Han släpper ju en massa bebisspindlar. Gal. Ah. Hjälp. Kom igen, kom igen. Hey, shit. Ah, kom igen. Det är inte så mycket kvar nu. Ah, hjälp. Vad är det han läcker ut? Är det typ... Tråd... Vätska. Eller något. Jag vet inte, 17. Ah, hjälp! Han hoppade på mig! Ah! Kom igen, kom igen.
Nej, shit, shit, shit. Shit, pomfrit. Nu är han ännu snabbare. Ah, yeah. Kom igen. Ah, hjälp. Bara ett hjärta kvar nu. Ah, skjut, skjut, skjut. Ah. Nej, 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 nej. Ah. Kom igen. Så. Ah. Nu så. Tror jag. Ah, hjärtan. Ah, det var min första boss. Ah, fortfarande massa spindlar som kan döda mig. Kom igen, kom igen. Ah, kom igen. Skitspindlar. Ah. Var kommer nya spindlar från de här hela tiden? Kom igen. Ah, måste ta sönder med. Så. Vad är det där? Squeezy. Vad sjutton? Ögonen ploppar upp skallen nu. Vad äckligt. Okej. Okay. Oh shit, nej! Vad gör jag? Oj. Varför tryckte jag där för? Jag kunde ju använt bomber i för sig på den där bossen. Ja, nu verkar det som att jag fått två extra liv med. Fast jag har inte så mycket liv så.